Hej gott folk! Det här är Östersjöregionens radioaktivitetsgranskning. Och idag vill vi ta upp det här viktiga ämnet med elektromagnetisk strålning som har aktiverats i vår vardag och runt oss. Och att det finns sätt att mäta den. Som till exempel med Cornettmätaren. Och vi ville diskutera lite, ta upp lite era möjligheter att skydda er. För det här är ett nytt för mänskligheten. Vapenföring faktiskt. Som kan göra oss alla svaga, förvirrade, sjuka på olika sätt och till och med ofertila. Och det finns sätt hur vi kan skydda oss. Om vi skulle ta upp just farorna var den här elektromagnetiska strålningen kommer ifrån, då är det mobilerna, det är modemen, det är masterna, mobilmasterna, och det finns också diverse generatorer som hänger lite här och där. Och ifall det skulle komma nu 5G-master, då kommer de att vara på varje hörn runt oss. Men de är redan här. Har du märkt dem? Ja, jag har ju hela tiden tyckt att man väldigt vårdslöst bygger in såna här saker i samhället som varje människas behov, vilket inte är så självklart. Och jag menar, man kan inte ens gå på en järnvägsstation på toaletten utan att ha en mobiltelefon idag. Och det kan vara så att den här strålningen, vi ökar hela tiden smoggen, kan man kalla det. Som London hade den synliga kolsmoggen, men vi har en osynlig smog omkring oss som sänker folkhälsan och kanske tar död på insekter och andra djur. Och det är enorma ekonomiska intressen som ligger bakom det här. Och behoven är ganska dubiösa, som att vi ska vara uppkopplade till vårt kylskåp till exempel när vi är hemifrån. Vad är det för dumheter? Vi ska hålla sån här strålning nere på så låg nivå som möjligt, för att det dels är dåligt utforskat och dels är det så att en hel del av den forskning som har gjort visar skador på mycket svagare nivåer än vi kör med i dagens telefonsystem. Och går vi upp till 5G så blir riskerna oerhört mycket större. Och speciellt som risken för sterilitet, alltså barnlöshet, det är kanske oåterkalleligt där det sker, och effekten kanske kommer efter många år. Det fanns ett experiment med mycket svagare telefonstrålning än den vi har idag som visade att möss blev sterila 6 generationer efter att man hade utsatt dem för sån här strålning i ganska måttliga mängder jämfört med vad hela befolkningen utsätts för idag. Det är ett gigantiskt experiment som kan sluta väldigt illa för folkhälsan. Vi måste ha mycket mer forskning, men vi också måste vara försiktiga innan vi inför nya system och framförallt inte tvinga hela befolkningen att vara med i ett sånt här system för att de ska kunna sköta sina vardagliga behov. Ja, och så har vi ju inte någon tillit på Strålsäkerhetsmyndigheten heller. Nej, alltså jag brukar ibland säga det här med Strålsäkerhetsmyndigheten, den verkar ofta mer till för att strålningen ska vara
säkert förekommande än att den ska vara säker för oss människor. Det är tyvärr så att, att ofta såna här övervakningsinstitutioner är väldigt uppblandade med de främst ekonomiska bland politiska intressena att sprida sån här ny teknologi. Jag minns till exempel att när kärnkraften skulle börja spridas 1973 så lyssnade jag på Bo Lindell, professor som förestod Strålskyddsinstitutet. Och då, när han förklarade då att en härdsmälta, det är så osannolikt så den kan bara förekomma en gång på 200 000 år. Nu menade han reaktorår, men det var inte det som publiken hörde. Men även om man skulle förutsätta att vi hade haft så många kärnkraftverk i världen som vi har idag på den tiden, så gissade han 50 gånger fel. Vi har alltså i stort sett haft en härdsmälta i världen vart tionde år, och då har inte reaktorerna hunnit bli gamla. Så där ser vi att man har varit alldeles för optimistisk, och de institutioner som ska skydda medborgarna fungerar inte och är vårdslösa. Och på samma sätt så är man, det är samma institution nu som ska sköta den icke-radioaktiva strålningen, ska skydda oss från den, och jag tycker att de verkar lika optimistiska, kanske ett ord, och vårdslösa och alldeles för mycket intrasslade i de ekonomiska intressena. Att vi inte får veta de risker som vetenskapen har kommit fram till, det beror på att det är en sån enorm massa pengar inblandade i att köra de här systemen och hela tiden göra dem ännu mera starka. Alltså, och som sagt, om när man nu börjar koppla in husvärme och kylskåp och tvättmaskin och allt vad det är, det är faktiskt inte ett behov som står i rimlig proportion till de risker vi utsätter inte bara människor för när vi ökar den här strålningen, som inte är någonting normalt som livet på jorden har utvecklats med under årmiljonerna. Och så är det ju stora korporationer som driver det. Det kommer ju inte från folket. Ingen har begärt sådana här kylskåp eller tvättmaskiner. Men det kommer ju genom Post- och telestyrelsen, som i sin tur får uppdrag från europeiska BEREC, som i sin tur får uppdrag från Europakommissionen, där det finns de här stora lobbygrupperna av stor telekomindustri. Ja, det är de globala företagen i första hand som driver på det här och kallar det för behov. Och plötsligt så sitter vi i ett samhälle där vi inte ens kan använda pengar, utan vi måste ha en massa elektronik för att kunna köpa den enklaste sak. Till och med gå på toa. Är det inte helt vansinnigt? Men det jag ville komma till är just att det här världstelekomindustrin planerar redan att de kommer ha intäkter, tror jag det stod siffra på, 225 miljarder globalt av införandet av 5G. Och dessutom planerar de koppla det till ett helt nytt pengasystem som är blockchain och bitcoin. Och sen är det ju oerhört integritetskränkande. Vi kommer alltså bli övervakade av de här stora industrierna i precis allting vi gör. De kommer få ännu mer makt över oss, och det är inte någonting som gagnar. Och dessutom är det ju sammankopplat med de här stora väderkontrollsanläggningar som också de här masterna som vi har, som är mobilmaster, och de här nätverken av modem och wifi-anläggningar, de är
en del i stora nätverket av harpsystem som finns för, som påverkar vädret. Och så det här är... Ja, det är någonting som ligger utanför folklig demokratisk kontroll. Man bygger anläggningar i forskningens namn, och vad man gör med dem där är väldigt tveksamt. Att det egentligen är ju syftet att få fram nya vapen och påverkanssystem som inte gagnar medborgarna. Och de flesta känner ju till klimathotdiskussionerna. Men vem känner till att det har 2016 etablerats ACE-GATT-nätverket? Och vad heter den andra? Nu föll det ur mitt huvud. Det är så sent. Mm. Larsan, vad heter den andra? ACE-GATT och Louise. ACE-GATT och Louise och ja, det är alltså LOFAR. Det är tre olika vädervapensystem som har byggts ut i Sverige de sista tre åren. Ja, alltså vädervapen är ju ditt ord, men man påstår ju att det är väderforskning naturligtvis. Men det är väldigt stora anläggningar och om det bara vore väderforskning så är det ganska magert resultat. Forskning kan ju inte bedrivas på hela territorium mellan Malmö, Göteborg och Sverige. Och mitten, vad var det där? Mitten, Växjö va? Växjö universitet. Det är alldeles för stor territorium för att kalla det forskning med såna här antenner. Tycker inte du det? Jo, det skorrar dåligt. Och när det redan vi vet har påverkat skörden. Förra sommar hade vi ingen skörd i Sverige. Det var väldigt torrt. Så det är väldigt viktigt att vi tar och kollar vad är det som pågår med den här elektromagnetik och ionosfär påverkande anläggningar och nätverk. Vi måste ta och få kontroll över de här systemen. Vi kan inte blunda för dem. Eller hur? Nej, det är historiskt så ser vi ju hur ofta i vetenskapens och forskningens namn och ofta då med militära argument i botten hur det ena efter det andra riskabla projektet har välts över på människor utan att vi har att veta och kunnat stoppa det i tid. Så det gäller för oss att vara väldigt vaksamma på såna här saker. Och först och främst är det ju barnen. Barnen som behöver skyddas. Och då är det i förskolor och skolor som det står modem som utstrålar wifi hela tiden. Och även däkt som är 10 gånger starkare än wifi. Som de flesta inte ens vet att den är på numera. För telekombolagen aktiverar däckt utan ens att informera oss. Den finns där nu några månader tillbaka aktiverad. Och den kan stängas av genom att uppgradera modemet till en version där på webbsidan, på modemets webbsida man då kan klicka på att stänga av den. Men inte på själva modemet. Alltså varje hushåll utsätts inte bara för den strålning som man behöver för att köra sin dator eller telefon trådlöst, utan man kör även en mycket starkare strålning för att kunna köra andra applikationer, och den är ju helt oansvarig, onödig och oansvarigt stark. Och då, vad kan vi rekommendera? Vi kan ju rekommendera att ni inför helt enkelt vanliga trådnätverk, ja. Med de här härliga kablarna. Tyvärr går ju inte de till paddor och mobiltelefoner. Nej, men paddorna ska man verkligen se till att inte använda. Så det är ju en konventionell dator som du kan använda en sån där koppling. Ja.
Och vi rekommenderar då att ni har konventionella laptops. Och har man en som jag då har en sån här direktkoppling till modemet, då kan man också stänga av den trådlösa delen, sändningen från modemet, genom att trycka på den lysande knappen en stund. Och det vet inte folk om, det står inte ens instruktionen för det, men det, när jag ringde operatören talade de om för mig det. Jag frågade, klagade på att jag inte ville ha den där 24 timmar om dygnet dunkande på mig. Så var uppmärksamma. Ta reda på all tekniks elektromagnetiska aspekter. Det kan vara Bluetooth, det kan vara Wi-Fi, det kan vara däckt. Det kan också vara numera sån teknik som heter Li-Fi. Och data, mobildata. Mobildata ungdomar älskar, och de får så fina avtal från operatörerna som är... Men tyvärr, det är en mycket farlig fälla dessa. Föriska avtalserbjudanden om så billig, stor tillgång till Wi-Fi och mobildatatjänsterna. Och om ni har paddor och vad heter de här hållbara diverse öron högtalare som är sladdlösa, eller om ni har andra gadgetar som högtalare som är trådlösa och allt sånt, var uppmärksamma på att de strålar mycket. Håll inte mobiltelefonen nära huvudet, för då jag kallar den här för brain boiler. Yep. Den kokar hjärnan på lång sikt. Så antingen sätt på högtalarfunktionen och prata in i kanten sån här, eller ännu hellre ha hörlurar som du kopplar in här, så du kan hålla den här sändaren långt ifrån kroppen. Tråd hörlurar alltså, inte trådlösa hörlurar som är väldigt älskade av ungdomar nu. Men då kokar man ju faktiskt huvudet från båda öronen rakt igenom. Om ni nu måste bära på er mobilen, så försök hålla den på flygläge. Försök att smsa varandra mer. Försök att leva lite så som ett tag sedan. Kom ihåg, våra förfäder levde utan dessa sådana kommunikationssätt i tusentals år. Och fertiliteten var i topp. Så och prata med varandra live. Ja. Det är jätteviktigt att vi inte blir såna där petmänniskor som har glömt ha ögonkontakten. Och men allra viktigaste är verkligen att se till att också i sitt bostad så kan ni köpa den här elektromagnetisk strålning stoppande färgen. Mm. När vi målade förändrades miljön väldigt mycket. Och vi har en mast utanför fönstret. Och det är därför vi har tagit den skyddsåtgärden. Men ifall det blir 5G, då kommer ju alla behöva det här. Och må gudarna vara med oss i den här... barnen, tänk på dem. Förskolor, skolor, det ska vara sladdteknik. Där måste vi skapa ordning fortast möjligt. Ja. Tack så jättemycket. Och vi kommer att klara det här.
fick med den.